ganska bra yxa. Den är också bra för att ta sönder armor. Här finns det en renation. Öppna! Men du, fasen öppnar man. Det är enkelt. Här, du måste hoppa upp. Här måste du hoppa upp. Nej. Jag kommer dö. Och pina. Åh, du kan inte parkoura. Jag sitter fast här. Jag är inte bra på parkour. Inte på den här. Jag är inte så bra heller på... Träffar jag dig? Nej. Jag blir inte. Nej. Nej! En tjontafåge och arm. Nej, just det. Ta inte. Vänta, kan jag få lite? Bara en järnskor. Okay. Ta en järnskor. Ja. Detta kom mitten, tror jag nu. Mitten. Ja, där. Mitten är här borta. Just. Var finns... några mer, så? Oj! Ta lite TNT om du vill. Det finns TNT. Just det. Hur mycket skada gör det? Jättemycket skada. Här finns det till hjälm åt dig. Här! Jag har två hjälmar. Är vatten? Ja. Ja, vatten. Ja, men mat. Det vill jag. Pilar vill jag ha. Och... Har jag bättre hjälm? Ja, det hade jag nu. Alltså, vissa. Öppna! Du kan få tomterna från dig. Nej, det får jag. Ja, du måste ha Ja. Vi måste ha en egen spark. Nej, bara här. Där. Där. Okej, vad ska jag tappa för det? Nej, alltså, när... Nej, men menar... Kastet... Så där. Ja, bra. Och sen take inventory och lägg det på din höra. Och jag måste gå och leta efter... Är det ett Minecraft-spel? Den som gjorde Minecraft längst, är det? Nej! Nu har vi fire-svärd. Och du kan slänga bort lite stensvärd. Vänta, det finns... Men jag tror det är vadå? Power 1. Tillbaka. Här, ta lite TNT då. Okej, jag vill ha... Bättre järnskor också. Du tänder det. Den tänder sig själv. Titta. Spräng mitt träsvärd. Men det här, jag filmar det här. Det här blir roligt. Ja, men ta järnskor. Det var det här. Ta de här, jag har det. Där, jag måste ut dem. Men alltså, vad ska jag slänga bort? Ska jag slänga bort fina knän? För nu, jag tar inte skorna. Nej, det är bra. Jag ska gå till den gröna. Och så... Okej, nu. Där, nu. Just det, det är en kista som är jättegömt. Men det finns skit. Jag drar pilarna bara. Vad är det? Nej, vad finns det här? Alltså, du står i mitten. Vad finns det här inne? För jag är sant i mitten. Jag är ute på lavan. För det finns inte så mycket farlighet. Jag är ute på lavan. Jag tror jag ska börja lite infallresistens. Så det är mitt speed också. Jag vet inte vart jag ska gå. Jag är inte så bra på mapsen. Jag har blivit lite bra. Nu är det på blå linjen. Det är ganska bra. Vad finns där? En gömd kista. Alltså min stickare tog en kista uppe. Den borde... det är där jag varit. Nej, va? Var är någonting av det? Vilken är... Är det där? Varför sätter du ut en TNT? Varför? Är de här olika? Nej, det där är mina som är vaga. Jag behöver mer TNT. Är de här helt olika filar, de där två? Jaha, det är ja, jag behöver inte det här eller dig. Toten of Undying! Okej, då får vi båda ett extra liv. Som när vi dör. Så jag behöver bättre arm. Men visst har det varit jobbigt att... hålla i Toten of Undying på riktigt. När man kämpar som om man har en hand. Här, ta en... Jag ska äta upp min guldäpple nu. Jag hittade inget. Jag hittade ingen... Här, vi har lite healing. Jaha, jag är full här. Jag har fulla liv. Ja, jag vet. Vad finns... Nej, just det. Har den här uppgraderats? Åh,
då sticker vi aldrig dit. Hoja! Oh my god! Här finns det ingen skit, jo. Det finns en bra potion. Här finns det... Har du punch? Har du knockat på din båge? Ja. Alltså jag vill inte ha den här svär. Nej! Får du min stensvärd? Nej! Du kommer att dö när vi kämpar. Ska vi se till när vi börjar? Men var det min stensvärd? Jag hade ett stensvärd som hade fire aspect. Nej! Emil, har du... Vänta, kan jag inte ha kastat ut den? På lavan? Vill du ha den här pickaxen då? Nej, jag har redan en pilbåge som tar jättemycket den. Nej, snälla att jag inte kastat ut den. Snälla, jag la den på en kista istället. Det skulle vara helt... Okej! Okay. Jag kan ändå... Aj! Jag kan ändå typ köra... Jag kan ändå typ köra 9 minuter till. Oh my god, vi är en kista här igen. Okej. Okay. Aja! Den borde nog ha det bästa som finns. Nej. Nej, åh, här kom. Nej. Vänta. Jag vill komma. Nej, guldäpple! Vad? Vass. Åh, lilla Emil, hur ska du vinna nu då? Jag gillar. Jag ska ta den här sidan om det finns en extra. Vad ska jag ta bort pikaxen? Ja, pikaxen. För inte resten av min mat. Ja, jag måste bara gå upp till mitten. Nej, ta den här, Emil, ta den! Jag kommer. Jag kan ge dig den. Här får du ta den. Vänta, här finns det... här finns det lite mat. Jag tar en diamantskål som har något där. Var är det? Vatten, den är lava. Igen! Skojar ni, Emil? Tårtorna från dig kan jag ta igen. Titta, nu har jag 2 tårtorna från dig. Halleluja. Nej, vad finns det nu? Ska vi börja fighten nu? Ja, vi måste börja fighten nu. Jag är älskad. Vem kommer att vinna? Jag är 3, 2, 1. Har du något sånt här svärd? Nej. Vi tar den här mig. Jag använder mitt totala från dig. Men jag hatar. Ej, du stoppa. Hur ska jag fortsätta nu? Jag ska spränga mig upp i själv. Vem vann för den? Ingen aning. Hur mycket liv har du? Okej, okay. Jag måste dö nu. 3, 2, 1, 0. Du måste dö. Vem som har lite liv vinner. Jag har 8 liv. 8 liv! Ja, du vann. Nej, båda vann. Va? Ja, båda. Vänta, hur kunde du vann? Men alltså, hur vann... Är din pilbåge bättre än mitt svärd? Nej! Det var den hade power 1 för att jag hade tårtorna från dig. Jaha. När du dör så får du extra liv. Just det. Och jag hade 2! Jag kommer aldrig klara det här. Jo, det kommer du visst. Du kommer kanske... Du hade episk svärd. Den bästa svärdet är ett diamantsvärd, men den har bara 3 slag på sig. Mamma, nej, men är diamantsvärd bättre än den här svärden med tjontan? Eldaspekt menar du? Ja. Det kan man säga lite. Diamantsvärd har bara 3 liv, alltså 3 slag. 2 slag till och med. Men är stensvärdet med eldaspekt? Ja, den är bättre. Ja. Men om det kanske är ett sånt där enchantat diamantsvärd, hur hade det varit? Och varför har du nästan inga uppdateringar på ditt? Ingen aning. Varför har du spindeln? Och varför har den här gubben hemma hos dig? Nej, men för att jag väljde den. Jag hittade den. Ja! Den här som är en grotta! Jag måste upp i den. Jag måste bara ta en kista i taget. Inte en, men jag ska ta på den. Ska man gå upp i taket? Börja! Alltså, sluta! Lägga! Nej, du kommer inte att klara det. Nej, jag kan. Det är för laggigt. Ja, nu börjar jag. Nej, jag ska. Jo, nu är jag laggigt borta. Snälla, du missar. Jag har en spade som har fire aspect 1. Okej. Och en bilbåge. Jag får alltid ha sämre. Förutom fire aspect.
har fått sitta. Jag suger på det här. No way! Power it! Okay, den är bättre, den är bättre. Okay. Om du skulle ha power 4, då skulle jag ha på några så. Jag ska upp igen. Ha. Nej!